Säg slapp en ragdoll, man kan göra vad som helst med dem. Han är 6 veckor imorgon. Väldigt gosig redan. Den är jättegosig. Så se på och köp Susannes katter från och med nu. Det här tar vi extra pris för. Jag säger 11 000 kronor. Ja, till ljudet. Extra fina öron också. Thank you.